It may happen. Jeg skal fikse den i langt. De ble jo bare skitsterke, det. Nei, jeg ikke sett. Vis meg dine gearer, Kenny. Dine IS-gears. Faen, jeg vet ikke hva jeg skal oppgradere mine gears. Nei, vi lever vi oppe en i taget. Det er min hemmelighet. Kjør du SS-drain? Jeg vil. Jeg har ikke 6 min belgal å spare til. Ok, vi TP til Thomas ikon da, Amen. Hei, hei. Skal vi komme inn nå da? Nei, ikke den. Ja, Thomas, du kan puse når du sier jeg med bossen, altså. Det var jeg som består, altså, når du venter tills du sier, kom inn. Kom inn nå. Vad fan är queen? Då ska man in. Varför är din chest? Jag är din nu. Nej, nu är du det. Kenny, hur gör du damage? Jaha, poisa där då. Vi bor i. Jaha. Ja, det är vi har spelat ut och poisa där och du tar kring dig ju. Jag tror du såg det. Nej, ja, men du var Desert Hideout. Jag såg dig. Jag sa jag är hans ho, inte jag är i hans ho. Okej? Okay. Du... Oh. Nej. Så jävla Thomas, min map också! Nej, nej! Ditt med mig! Ditt med mig! Nej, jag köpte någon sena på mig, ser jag mig!